Då ska vi se. Med hur mycket hade antalet kvinnor som var renägare ökat 2016 jämfört med 1995? Och 1995, det har vi här. Då var de 1603 stycken kvinnliga renägare. Och 2016 har vi där 1843. Och då är det förändring delat med ursprung som vi ska se här då. Så vi ser, vi har skillnaden här då. Den är då från 1603 till 1843. Så den är 240 stycken. Så. Och om jag utgår ifrån 1603. Så är en ökning med 10% 10% av det här 1603 Det är 160 Och 5% Av 1603 Alltså hälften av 160 Det är 80 stycken och med hjälp av det här så kan vi se om det är 10, 15, 20 eller 25 skillnad. Från 1603 till 1843. Alltså ökningen som är 240 personer. Och om jag tar 160 och så sen lägger jag till 80. 160 plus 80. Det blir just 240. Så 10 plus 5 15 ger den här ökningen med 240. Så svaret blir B. 15